Nu är det dags för en Hollywoodfilm här. Högsta kvalitet. Vi ska ha med... Det är humor. Ja, vi ska åka upp igen nu. Det är väl lätt, tänkte jag säga, men det är 3000 nu så. Ingen som vill följa med, så då åker vi själva. Men har du det som mål? Nej, jag var och ser det varje dag. När båten slår borde det ju... 10 000 steg. Hur många kilometer är det på din? 8,5. 8,5? Ja. Vi har ställt in 8. Men då tar du säkert lite längre steg än vad jag gör. 10 000 steg för mig, det är 7,5. Ah, okej. Johan, vad händer här? Här har vi en liten samling idag. Och vilket år är det här då? 2016. Var är vi någonstans? En underbar septemberkväll. På Brottö. Hur många är vi här då? Hur många är vi? 10 pers. Vilka är här då? Gamla Elf. Alla jobbat på Elf-butiken. Är det den som ni fångar nu eller? Nej, jag skulle kunna rensa dem. Och idag är den 17 september år 2016. Just det. Här är Janne. Johan. Använd båda händerna nu. Ja, det var det jag tänkte. Bra. Nej, jag har en hand. Jag såg ner om maxen. Okej. Det är lite vi över viken. Alexander, din lillebror, han är i praktik nu, 24 i Malmö. Mm. Han som pluggade, vad heter det? Och journalist. Jag träffade honom på matanparkering. Han har varit i Bolivia. Det är sjukt bra att ha lampan på faktiskt. Jag fick ju... Jag känner det sjukt givande. Den är på automatiskt. Det ingår. Fast månen lyser upp. Då fick de det liksom... skolan betalade en del. Så där var ni med. Så han var där och filmade och intervjuade. Och här blir det klart slut.